Var är du, Noah? Aj, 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 jag tränar. Hallå. Jag laggar ur. Jag hoppar på en launchpad och så har jag bara ett hopp kvar. Smuggy. Varför dödar ni inte varandra? Nej, dina traps åkte ner. Behöver du dina traps? De trillar ner. Ja. Akta, stormen är bakom dig. Vad gör du nu? Jag hade ett HP. Jag droppar de sakerna du tog.